Ja, nu ska vi prata om hur det ser ut i relationer. Man tar ju ofta olika känslomässiga roller. Och kan man älska för mycket? Vad händer då? Ni ska få möta alldeles strax Egil Linge som sitter här hos mig. Eller nu ska vi säga. Ja, välkommen hit. Som är vår psykolog som vi har med oss här varje torsdag. Och sen har jag bjudit in Anette Monica Sinneslund som är alltså numera så jobbar du som terapeut och kurator, men du har egen erfarenhet av när du blev så, vad ska man säga, det blev så mycket kärlek så att du tappade bort dig själv. Skulle man kunna uttrycka det i en relation? Ja, ja, det kanske man skulle kunna säga. Mm. Men det började ju väldigt tidigt att jag tappade bort mig själv som barn, tror jag. Jag kom lite grann i skymundan, min tvillingssyster, och sen så, ja, jag blev inte riktigt sedd där, tror jag. Jag tror att jag tog lite, ja, lite dysfunktionell familj, men ändå välfungerande. En familj som inte fungerar, kan man säga, med föräldrar som inte hade någon bra relation. Ja, precis. Mm. Så kanske man kan säga. Väldigt, väldigt bra familj och ekonomiskt bra och så vidare. Men just att inte få bli lite riktigt, eller så som jag uppfattade i alla fall, alltså inte bli riktigt sedd då som flicka. Vad gjorde du i din familj när du inte blev sedd? Hittade du någon annan roll då? Eller? Ja, jag tror att jag ganska tidigt tog den här tapetblomman eller det osynliga barnet. Och min tvillingsyra då, hon blev ju clownen och sen så, ja, lite de här klassiska, min äldre syra kanske räddaren och hjälparen, och så hade jag en bror också. Men sen kan jag ju se i mitt medberoende att jag själv har liksom haft alla de rollerna lite kombinerat så i olika sammanhang. Men om man tänker då vad som händer. Du var det här barnet som hade föräldrar var helt upptagna av sin konflikt eller sin relation. Mm. Och du blev den som själv kom i skymundan. Mm. Och så kommer du in i en vuxen kärleksrelation sen. Vad hände då med det? Ja, alltså vad som hände var att det var som 17-åring så tog jag jättemycket ansvar. Eller jag... Min mamma liksom drog mig till henne som rådgivare i den situationen. Så jag fick inte riktigt vara 17-åring, utan jag fick ju vara den här som skyddade henne och hjälpte och räddade henne och så där. Och det gjorde att jag inte gick i skolan faktiskt ett år där och så. Du gick inte i skolan? Nej, det blev faktiskt så att jag skolkade. Jag hade inte liksom ro riktigt så, men sen så du måste ha mått dåligt om ja, du jag mådde inte faktiskt dåligt då och då skickade de en på internatskola och sen och direkt efter det så träffade jag en person som jag hade en lång relation med. Mm. Så jag tror att utifrån... Den man som du då träffade, var det en helt annan person än vad du var? Eller kan du se efteråt vad det var du attraherades av då? Ja, alltså mycket trygghet, tror jag. Jag tror jag hade lite trygghetsbehov där liksom. Och det var en väldigt stark familj och... Okej, och sen hade han alkoholproblem och det liksom fanns en progressivitet i det. Och där utvecklade jag mitt medberoende, för det hade jag inte varit med om innan. Liksom. När du pratar nu, då låter du lite som en yrkesperson. Men om du ska gå in i känslan mer, men det är ingen kritik. Men jag ska försöka bara få att du beskriver känslan så att man själv kan känna igen sig. När du förälskar den här personen, den här mannen, blir det då så att du på något sätt... Finns det någon rädsla med att förlora honom? Eller vad är det som gör att du ställer upp på mer än du kanske borde? Ja, alltså min drivkraft till och tilltro till att jag skulle kunna förändra honom, den fanns ju där. Mm-hmm, så du ska rädda honom? Ja, i alla fall förändra honom. För jag tyckte inte alls om hur det utvecklade sig, så att säga. Och det liksom blev mycket skam och skuld som landade på hela familjen och så. Så jag försökte ju och då blev ju jag mer och mer kontrollerande och manipulerande. Ja, det var inte så... Ja, så man blir ett medberoende. Men jag fattade inte bättre då, att jag väckte motstånd istället då. Vad skulle vara det värsta som hände? Var det att han skulle lämna dig? Eller vad var liksom rädslan för att du ändå gick in i någonting som du ändå såg var inte så bra? Jag hade inte den rädslan att han skulle lämna mig. Men det var väl det att det var så okontrollerbart. Mm. Liksom. Det var så, man försökte normalisera en situation som inte var normal. Så att jag kämpade ganska mycket där innan jag förstod att jag utvecklade ett medberoende. Och då började jag jobba på det. Och tappade bort dig själv i det här. Det är det man gör. Och det tror jag hade gjort långt innan. Mm. Alltså, tappat bort mig själv och blev någon liten porslinsdocka. Sådär, vet, alltså, formades jag väldigt formad. Och jag faktiskt visste inte vem jag var när jag lämnade den relationen. Hur kunde det se ut i vardagen? Att du...
Ja, det tog sig faktiskt, nu är detta många år sedan, men det tog sig faktiskt uttryck på det. Jag bodde i Los Angeles då, jag har bott där i många år. Och jag faktiskt, jag kom till supermarket en gång och så kom jag ihåg att jag bara fick sån här jättepanik. Så, och då förstod inte jag att det var en panikattack. Men alltså, så jag ville bara fly, jag fick såna här flyktkänslor. Och det är ju naturligtvis ett tecken på en kronisk stress. Liksom. Var du en sån som aldrig sa emot och som hela tiden försökte känna in vad han var så att du kunde anpassa dig? Eller... Ja, jo, jag var i alla fall mot mina svärföräldrar var jag jätterädd. Jag sa nog inte mycket på den tiden. Nej. Men som sagt, inte på den tiden, men det var ju ett tag sedan och det har ju gått några vändor sedan dess. Sen kliver du ur det här, vad får dig att liksom är det du som bryter upp? Ja. Mm. Vad får du att vakna till då? Ja, jag vet inte. Jag tror att när tiden är inne, jag tror att det här, om folk säger att lämna eller gör det, eller gör man inte det. Men det är någon tid inne och jag har väl en väldigt stark självbevarelsedrift helt enkelt. Så det var bara tiden var inne. Mm. Och då, jag tog till när tillfället, ja, så drog jag därifrån. Vad gjorde du sen för att inte hamna här igen? För att det verkar som du nästan är programmerad från när du var liten. Ja, jag var nog ganska programmerad. Ja. Jag hamnade naturligtvis också i en lång relation då. Och en annorlunda relation, och där jag började arbeta. Och jag blev precis likadan arbetsnarkoman som min pappa. Så att det var ju också ett sätt för mig att stänga av. Mm. Alltså, så jag visste fortfarande inte hur man skulle vara. Vem du var egentligen? Nej, du skulle vara. Precis. Nej. Men å andra sidan så ville jag liksom stå på egna ben och vara mig själv. Och jag hade eget företag i Amerika och det gick jättebra. Men jag jobbar ju nästan ihjäl mig då. Mm. Så då blev det... Jag visste fort. Så det var ju också ett sätt att inte ta ett tur med det här. Nu har du kommit ut ur det här, för nu vet du vem du är, förstått. Och du jobbar också med frågor som är just missbruk och medberoende. Mm. Men vad tänker du, Egil, när du lyssnar? För att vi kan ju vara såna här, mer eller mindre, antingen den som du beskriver eller den andra parten. Jag tror att det är viktigt att man ser mekanismerna bakom. Därför naturligtvis, de som hamnar i dysfunktionella relationer får ju säkert från kompisar och omgivningar råd om att lämna det här, gå ifrån det. Liksom. Och då blir det för omgivningen ganska obegripligt varför man stannar kvar i de här relationerna när man liksom skulle kunna hitta någon väg ur det här. Men det kanske omgivningen inte ser, det är ju att dåliga relationer skapar ibland mycket starkare band än bra relationer. Man vet ju det här att om barn är otrygga i sin hemmamiljö så blir de mer bundna att vara hemma, så som du berättar när du är 17 år, än att vara ute med kompisar och försvinna. De barn som är trygga, de kan röra sig mer hemifrån för de vet att den här basen, om vi säger, alltid finns kvar. Och då i den här processen så kan man ju tycka att om en person är taskig eller om en person missbrukar, gå därifrån. Men för den personen som du då, som är drabbad i det här, så finns det inga egentligen vägar ur relationen. Därför att man måste vara kvar, man måste ha en koll. Det blir ett sätt att trygga sig, att lämna blir på ett sätt helt otryggt. Och då blir det ju lite... Vad är det som händer, bara tanken på att man lämnar då? Vad är otrygg? Vad består otrygghet? Ja, det är som att man ska bli ensam. Ja, det blir som att gå ifrån en, vi kan säga, en falsk trygghet till någonting som man inte alls vet vad det är för någonting. Och det blir jättesvårt. Det är lättare att vara kvar i det här, därför där känner man till. Och sen är det ju så i dysfunktionella relationer att det är ju inte dysfunktionellt hela tiden, utan de går ju upp och ner. Det är ju ett väldigt speciellt det som du berättar här, Annette Monica, med när det är alkohol med bilden. Men det här kan väl vara utan. Nej, det behöver inte vara någon droger. Det är mer känslomässigt att man tappar bort sig själv. Eller som kanske i en relation där någon hela tiden hotar med att försvinna eller gå bort eller inte vara kvar. Det kan ju också skapa det här beroendet att då gå själv. Det blir ju väldigt paradoxalt att göra på det sättet. Ja. Mm. Vad tänker du också då att man kan göra när man själv... Man upptäcker ju förmodligen inte det här för man är så inne i den här processen. Nej, jag tror att man ser det inte alls. Man går, tror jag, väldigt mycket på känslan. Känslan säger att jag ska vara kvar.
Man känner ju naturligtvis ibland att det här känns inte bra. Och du pratar ju om att det är som en process. Det var någonting som hände efter ett visst antal år som gjorde att du såg det på. Och naturligtvis så småningom, det handlar ju om att få perspektiv. För är man mitt i det så är det ju jättesvårt att se vad som händer. Men om man kan få ett perspektiv, man kan kanske vara på ett jobb eller man kan komma lite ifrån det här eller man kan träffa andra människor så man får ett perspektiv. Då kan man ju lättare se att det här kanske inte är så jättebra för mig. Även om det gäller ju att man upptäcker det själv, inte bara vad omgivningen säger. Jag tänker perspektiv och kunskap är också väldigt viktigt. Jag tror att jag kom in i det sammanhanget att jag fick lite kunskap om hur det är att vara anhörig eller medberoende och där de säger en sån här grupp att ja, men nu får du sluta fokusera på den personen utan nu är det du som... talade bara om den andra personen. Ja, precis. Man kommer dit för att man vill ha råd att fixa den här andra personen men då handlar det helt plötsligt bara om mig liksom. Och det är en ganska ovan situation då? Ja, det är en ovan situation för det här med medberoende. Att det är en lång liksom, förnekelsetid där. Sen berättade du ju Anette att du har ju väldigt mycket det här om händertagande. Du blir rådgivare, säger du till mamma när du är liten. Och så. Och jag antar att det har funnits relationer också, ett omhändertagande. Oh ja. Att försöka lösa de här killarnas problem eller få dem att dricka mindre eller ta hand om. På den tiden var det jag. Så. Och det har ju varit din strategi liksom, att ha en plats eller synas eller få en bekräftelse naturligtvis att vara omhändertagande. Men omgivningen ser ofta sånt här och det är ju lätt utifrån att se kanske och säga. Men det tar man inte, det blir nästan som ett hot låter det som när man lyssnar på dig. Ja, därför det stämmer inte. Man förstår naturligtvis vad omgivningen säger men naturligtvis omgivningen vet ju inte hur jag känner. Mm. Så att ibland så kan nog sådana råd upplevas som ja, bara kritik. Mm. Inte som ett stöd. Mm. Om det kommer par till dig, för du har ju par som har relationsproblem. Mm. Och så ser du det här. Man kanske inte har sett det själv, men man har problem ihop. Mm. Går det att liksom vara kvar i sådana relationer? Eller är ditt råd då att det här bör man... Nej, alltså... konsten ligger ju i att få naturligtvis den som i ditt fall blir liksom är i den här relationen. Att se vad du gör. Och att få den andra parten också se hur den bidrar för att vidmakthålla de här mönstren, för att vidmakthålla relationen. Så man vill ju få insikt från både mannen och kvinnan i relationen hur det här ser ut. Och börjar man se det här så blir det ju svårare också att kanske göra alltid på samma sätt när man har börjat uppmärksamma det här. Och börjar man då göra små förändringar hos sig själv så börjar ju också den andra att förändras. För det är ju, jag menar, man är ju som i ett samspel. Hur mycket är rädslan för att bli lämnad, bli ensam? Hur mycket spökar det? För många är det ju ett jättestort spökeri liksom att bli lämnad eller att bli ensam. Därför man på något sätt vet vad man har. Men det andra som är utanför vet man inte vad det är. Mm. För jag fattar det som att du levde sen flera år själv. Ja, jag har varit i långa, men de sista 4,5 åren ungefär så har jag levt själv och långt innan också börjat jobba på mig själv. Mm. För det är den enda person jag kan förändra. Så det är det som är av mitt högsta intresse, liksom. Vad det händer med mig liksom. Och framförallt ta ansvar för det. Men jag tror på den tiden så hade jag inte de här verktygen riktigt hur jag skulle hantera tankar och känslor och ångest. Nej. Men det har jag ju fått lära mig och det... Och då blir det ju en annan sak. Men och man lägger ner det här med offerkappan som man brukar säga. Liksom, att man är ett offer. För det kan man få ganska mycket förstärkning också från omgivningen. Där, att folk tycker synd. Har du lärt dig mer att sätta gränser? Och vad som är du och vad du tycker, vad du vill? Och... Ja, och kära någon, absolut. Så det gjorde du inte tidigare? Nej, det har ju varit en lång process. Alltså, att sätta gränser. Jag är säkert dålig på det fortfarande. Det finns mycket kvar liksom, och så. Men just att det är bara jag har fullkomligt ansvar för mina känslor och jag vet hur jag ska hantera dem idag. För jag tänker också att man så lätt hamnar i roller. Det är väldigt intressant. Alltså man kanske möts och tycker om saker hos varandra som sen blir det man får problem med. Mm. Det är ju ofta det som är attraktionen i början där man tycker om att någon kanske är noggrann eller någon är stabil.
är ju det man ofta ser blir problem så småningom i relationen, att den som är noggrann är för noggrann och den som är stabil är för tråkig. Så det man en gång har valt är ju ofta det som blir ett problem i relationen. Mm. Sen tänker jag en sak som du också berättar naturligtvis som gör din historia på ett sätt unik, det är ju också att du är tvilling. Mm. Och tvillingar, då är man ju alltid två. Mm. Så att vara ensam tror jag, det är ju jobbigt för många naturligtvis, men för tvillingar är det ju väldigt speciellt. Ja, man har alltid varit två. Som säkert påverkar. Hur tänker du så där om du skulle gå in i en relation igen? För man kanske fastnar för en viss typ utan att veta om det ens av partner. Oh ja, jag tror det är så undermedvetet allt det här. Så jag känner ju det att jag har ju inte förmåga. Så känns det. Jag har inte förmåga att välja rätt. Men jag måste ändå, nu har jag ändå liksom varit själv i några år. Och jag känner att det är första gången i mitt liv jag känner att det finns en möjlighet för mig att ha en relation på rätt basis, om man säger så. Inte någon illusion som ska möta en annan illusion. Nej, liksom. Dröm om hur det ska vara. Ja, och så är jag ju väldigt självständig som person nu. Och så det kanske är läge för er nu då. Men, Det har varit viktiga år att bo och leva själv. Som mycket viktiga. Fantastiskt. Mm. För det är kanske det som är viktigt, att man hittar sig själv om man har tappat bort sig själv i en relation. Sådär. Dels det, dels som du säger att jag vet inte om jag kan hitta rätt. Nej. Naturligtvis, det man vet efter när man har de erfarenheter som du har, det är ju, man blir ju säkrare på vad man söker. Så jag menar att lite formulera vad som är viktigt, om det är viktigt att ha en partner som man kan kommunicera mycket med, eller om det är viktigt att ha en partner som man kan dela saker med, eller om vad nu som är viktigt för individen. Att komma underfund med det gör ju att valet när man träffar någon blir lite lättare. Man vet. Att man lite, sätter sig själv och funderar på vad som är bra för mig. Man vet lite mer vad man behöver än att kanske bara gå på känslan. Jag brukar säga det, att jag är expert på relationer. Jag vet hur det inte ska vara. Och det är inte så dåligt faktiskt. Men du, hur vanligt är det att man hamnar i de här två lägena som vi har pratat om? Att en blir den som hela tiden försöker följa den andra känslomässigt. Ja, det går, jag kan inte säga någon procent runt omkring det där, men det är ju ganska vanligt att den ena kanske tar mer initiativ och den andra är lite mer följsam. Men det kan ju också förändras under en relation. Förhoppningsvis så växer man ju i en relation och blir mer ödmjuk mot sin partner. Så jag menar, rollerna kan skifta också under en relation. Och det är det som är så spännande. Så man kan väl säga, det är väl lite grann därför som jag tycker det är bra att du är här. Människan går verkligen att förändra så att man ska ta hjälp om man hamnar i. Kör fast helt enkelt. Ja, och många upplever ju att desto äldre de blir, desto bättre relationer får de också. Och det måste ju handla om att man har mer än kunskap om vad man behöver. Ja, spännande. Anette Monica, tack för att du kom hit. Lycka till med ditt jobb, för du jobbar ju med människor som har just den här problematiken också. Tack. Egil, stanna kvar, därför vi fortsätter sända nu på vår webb. Och då ska vi tala och besvara alla de frågor som har kommit när det gäller temat mäns våld mot kvinnor. Massor av respons och massor av frågor finns där. Häng med och stanna kvar. Vi sänder live på webben alldeles nu.